Ja, det är Ante. Ante, var är du någonstans? Nej, men jag är i Jönköping. Jag står utanför salongen här. Vi skulle lana idag. Ja, just det va. Skynda dig nu. Ja, men jag kommer. Ja, hallå? Ja, det är Hassel. Var är du? Nej, men jag dog och bytte span, men bara... Ja, schysst. Ja, men då ses vi. Ja, jag är där om 5 minuter. Hejdlöst. Ja. Det är klart att tv-spelskillsen kan finnas i verkligheten. Jag menar, jag älskar ju Ratchet & Clank. Liksom jag har nött dem. Alltså helt ärligt, man kan inte lära sig någonting från tv-spel till det verkliga livet. Jag önskar att det var så, men så är det inte. Jag har anammat deras sätt att leva. Liksom alltid springandes. Så jävla effektivt. Tv-spelen är som liksom massage för hjärnan. Till exempel en gång så stod jag på en busshållplats och bara bam, bussen är försenad. What to do liksom? Call of Duty är guden som låter oss ta del av heligheten. Så jag börjar springa och kör lite så här parkour moves och bara springer rakt in i en polis och blir teasad. Så jag ligger där på marken bara och skakar så här. Kolla det ut, jag hade precis som i verkligheten. Jag hade nog kunnat bli världens bästa soldat. Jag skulle kunna springa fram och skjuta ner en hel skvadron med soldater. För tänk vad det hade stått om liksom militär som ska ut i krig och skulle spela ett COD som uppvärmning. Det finns inget jävla respawn i verkliga livet. Är du död så är du död! Man bara, wow, vilket jävla äventyr! Adrenalin! Jag kan illustrera, kolla här. Jag tar upp vapnet, jag laddar och jag skjuter. Ba-bam! Frolle wins, game over. Alla blula, en good game. Jag vill också påminna er om att ni kan joina min församling. Eller sekt, eller vad falls, jag menar COD-klan. Vårt mål är att ta över hela världen genom det vi älskar, alltså Call of Duty. Men det är som han här jävla... Kodnissen jag har, så Frolle, som är med här. Han kommer ju fan dö på riktigt. Ja, enda problemet det blir ju faktiskt om man skjuter sig själv i benet. För med den här så gör det ju ont i verkligheten. Det är ju inte på riktigt, han fattar han ingenting. Va? Hur jävla... Men, vem fan bryr sig? Ba-bam! Vårt mål är att få en superduper mega multikill. Det får man när man får 8 stycken headshot på en kula. Men jag vill inte vara en mördare, så vi har valt att döda höns istället. Nej! Fast det kan vi inte göra heller, som jag äger en höns där. Men Jönköping jämför Kina. Ja, men nu, det ballar ut, ta en dobe. Det vill jag göra, broder, det vill jag göra.